Rättvik har de hittat nya saker, va? Varför inte använda slalombanan med råd? Får man sen en snygg hjälm på sig och sen så åker man upp här baklänges och sen blir det bara ja! Och så bara hoppas inte bromsa. Det blir spännande det här. Hej och hopp! Rättvik Dalarna! Yes, det är så Dalakullerna och man vinkar, vänta! Ja visst, här har man en tjusig hjälm på sig och är på väg upp. Det är någon slalombacke de har här i Rättvik och gjort om den till rådelbana. Det tycker jag de ska göra också i en av Sundsvalls fyra centralt liggande slalombanor. Jag ska försöka filma. Just nu åker lite kul, man åker baklänges här. Baklänges. Ja. Spännande, spännande. Rådelgänget. De coola gossarna. Hey. I got it on picture, man. På bana två, Love Melander. Bakom mig, Filip Kristoffersson Wicklander och massa andra siffror och bokstäver. Och så Peter och Bigles. Det här är ingen fart för honom som brukar sitta och ratta flygplanen. Snart får vi gå av Mr. Orange. Tumme upp. Åh, då nej, det här måste ha var en som vurpad och flög iväg nu vet och håller på att syra honom just nu i backen. Så det är inte helt ofarligt det här, men det är det som är spänningen. Man ska någonting att visa upp när man kommer hem på semestern. Lite blåmärken och sådär. Då har man levt en semester. Okej, okay, då ska vi se. Spaken. Oj, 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 oj. Ja, det är du kan köra på. Är du klara? Ja. Kan vi köra? Det går vi. Ja. Ska vi filma nästa banan. Här kommer han, Bigles. Kom farbror, ha en liten knuff i ryggen. Här kommer han. Guldfyra. Ja, så det är sedvanliga actionfotot. Där står de uppräddade, vet du. Medelpadningarna. Yes!